Och nu olyckan. Mm. Och det kommer jag aldrig över, förstår du. Det är någonting som tog mig hemskt om taget. För jag har jobbat tillsammans med en jämte i Sjöboden. Och i sista våren han levde så hade han fiskat lite mycket strömming. Och pojken skulle få ut och sälja lite. Och så hade han många lådor kvar som skulle gelas, som vi säger, rensa. Så ringde han och sa, Ines, skulle du kunna, tror du att du skulle kunna komma och hjälpa mig att rensa lite strömming? Då hade man precis någon lust, det var mera på dag. Ja då, jag kommer, sa jag, ska bara söka åt gelarkläa, så kommer jag, sa. Och det var sista gången jag jobbade tillsammans med honom. Och jag säger, det är det värsta man har varit med på. Och så fort jag hörde stormen. Och jag tänkte på båten, jag tänkte på vad det menade. Och ibland tänkte jag då de ut och söka henne, båtar heter det, förlåt. U-båtar. U-båtar. Tänkte jag, Gud, om de kunde finna dem då. Om de kunde få några utslag, om jag säger så. Jag har liksom fått för mig kanske att den finner. Men vad det menar. Åh Gud, vad hemskt. Jag talade med frun en dag. Ja, det är bra tag sedan. Hon var ute och gick efter vägen och jag mötte henne och sa, Solbritt, hur går det? Jag vet inte vad jag ska säga. Som, ja, Ines, jag har så svårt idag, såna, att jag måste ut och gå. Jag gör det, sa jag. Och då skulle jag tillbaka stuga dagen efter. Kom tillbaka stuga så skulle du få smaka lite bröd imorgon. Och det gjorde jag ju. Och jag tyckte det var så synd om man, att man hade ju löst den där stora grinelavarna på väg, men man, då skulle man gässa tuff, vet du. Men det förstår du vad hemskt för. Hon sa om jag hade en grav att gå till, och det förstår jag. Man känner ju att man går på graven, det som jag tycker jag träffar gubben. Och då säger jag, nu har du fått fint för blommorna och nu. Och har jag de som skjutsar mig då, för jag kan inte åka moped på vall. Och då säger jag, nu är vi här med blommorna. Den och den. Och då tycker man är som att man träffar dem. Så känner jag. Då jag går på graven. Och då sa han, tänk Ines, som jag får ta en grav. Då vet jag, jag förstår det, Solbritt, sa. Jag vet ju själv. Om jag finge gå och jag hade båda två där. Man vill ju bara. Då känner jag att det blir någonting konstigt inne i bröstet. Det är så synd om det. Och det är, de är ju döda. Men att det skulle vara så hända, det är mars båt, brukar jag säga ibland. Om man inte har köpt någon båt. Men det går bra att vara efterklok. Men det var ju, det var svårt. Man tycker allihop vart förstörd nästan. Och de letade och letade. Ja, oh Gud, de har ju så letat. Och de har inte kunnat gjort mer, höll jag på att säga. Ja, vi bodde i Mjällom, olika ställen i snåret ibland och så in i Mjällom hos Valbers. Mamma gick och lagade mat och tog emot barn som föddes. Och pappa, han var skogsarbetare. Så de jobbade dygnet runt, kan man säga nästan. Sedan då blev vår, då blev det att vi skulle flytta till Norrfällsviken. Och då var det att dra lasset ner på Mjällomsgrunna och där packade de ner i båt. Och det var olika, det var madrassen som var så rund och de hade stoppat in i madrassen hos bonden innan vi for. Sedan var det en klocka som låg ovanpå som klämta till och vi hade hemskt roligt, barna. Och så kom vi till bryggan, vi åkte runt av Ramberget och där in med, hit mot bryggan. Sedan skulle vi hjälpa till att bära upp alla saker. Och sedan blev det att det skulle tapetseras på väggarna och det var dagstidningar, Stockholmstidningar, stora tidningar. Och det var vi hemskt intresserade att vi skulle gå och sova. För då skulle man titta på där bilden och läsa. Jag kunde inte läsa, men syrran, hon var begåvat hon på något vis. Jaha, och där låg vi och tittade upp med väggar så kom pappa in ibland och så sa, nu jämte ska ni sova. Ja, jag är så nöjd. Oj, oj, oj. Jag tycker jag har så bra.
Jag tycker jag har det bra. Och jag tycker vi pensionärer ska vara jättenöjd. Och ens i det så då ska vi ha en fot i arslet, höll jag på att säga, höll på att glömma om. Nej, herregud, vi har så bra att... Jag tycker vi kan inte önska något bättre. Det är bara att säga att man får vara frisk. Det är miljon. Det är miljoner. Och jobba. Jag gillar att ta i sig att gnäka. Ja. Hur ser du nu ändå, du är väl ändå på, mot livets slut. Afton? Ja. Hur ser du på det? Tycker du att det är en vemodig tid du är inne i? Jag tänker inte på det. Jag tänker inte. Då säger han, tänk du att vi, vet du att vi är sedan gammal? Det ska vi aldrig prata till. Vi tar en dag och sen, jag var som en när farbror som är 91 år. Jag lever en dag och sänder. Då jag vaknar på morgon och sett, lägg ut bena utanför och känner att det funkar, då tycker jag att jag vunnit på en lotteri. Och får gå in och koka kaffe, så jag är narkoman och lär på sig på kaffe. Jag lever för kaffe. Då känner jag mig, då jag har fått kaffe och börja och fara ut och jobba liksom och gå ut i bagarstugan. Herregud vad jag har det bra. Pappa var så där och han var nöjd med det. Ingenting. Nästan ingenting. Och jag tror man är uppfödd med den att jänta, känn inte efter så väl sorgna. Och man gjorde illa så. Man kunde ha grin ibland och säga att man hade ont. Man får inte känna efter allting, sa de bara. Det var jämt. Vill du bli gammal? Jag vill bli gammal, men jag vill klara mig länge. Jag vill inte bli som en felande uppe i huvudet, då skulle jag vilja det fortare. Jag tänkte få åka med dig då du far. Går bra det. Thank you.